2522 för att beskriva hur världens folkmängd har utvecklats efter år 1950 finns olika modeller. Kanske vi kan studera varenda modeller då. Okej? Det finns olika modeller som ni ser där. Samtliga modeller är i folkmängden i miljoner x år efter 1950. De är anpassade till faktiska och beräknade data för åren 1950 till 2025. Beräkna på valfritt sätt i 50 och i prim 50 för de tre modellerna. Okej? Ska vi titta först modellerna då? Så har vi A. Vi använder miniräknare, tycker jag. I är lika med, oj. Så har vi I är lika med 2690 multiplicerat med 1,0164 upphöjt till x. Så vi ska beräkna I 50 och I prim 50. Okej, ska vi titta på här. Vi ska använda I prim 50 här nu då. Så. Lite. Så har vi 2690 multiplicerat med 1,016 upphöjt till, nej 64 upphöjt till x. X, kommatecken, 50. Så det blir miljoner, ja. Bara beräkna folkmängden. Det var konstigt. Ja, förlåt. Jag tänkte på i. Den ökar med 98, gamma, när det är 50 år, vad är det? Ja, i år 2000. År 2000 så ökar den med 98,7 eller 69 miljoner per år då. Så, men i 50, det vet jag inte hur vi ska räkna den. Kan vi kanske graf där? Meny, graf. Skulle kunna jag använda. Så 2690 multiplicerat med 1,0164 upphöjt till x. Draw, ser jag. Jag ser ingenting. Så har jag zoom. Hoppas att ni ser det också. Zoom. Auto. Om jag vill göra mindre, så zoom in. Nej, out ska det vara. Zoom out. En gång till. Zoom out. Så. Kanske det är inte det än. Zoom out. Okej, så kanske det kommer nu. Så, okej. Hoppas att vi får gissel i kall när vi vet vad det är x är 50. Är det exit eller är det error? Det syns inte än. Ja, det var jättekonstigt. Men vi kan göra med miniräknare istället. Det är lite konstigt. 2690 multiplicerar med 1,0. 164 upphöjt till 50. Varför tänkte jag inte på det innan? Så det ska vara 6000 eller 6 miljarder då. 6067 miljoner. 2000, år 2000, 6 miljoner. 6 miljarder ungefär. Jo, det tar vi B. Enligt B så har vi I är lika med. I50 skriver jag, behöver inte skriva då. Behöver inte skriva
alla detaljer där. Så har vi, vad säger vi, negativ 0,00718 x upphöjt till 3. Och där är med 0,935 x upphöjt till 2. Så, och där är med 41,7 x, eller hur, plus 2250. Varför x skriver jag 50, ska det vara gånger 50. Sen 50 här också. Sen 50 här också. Nej. Gånger 50. 632. Va? Negativ 5x upphöjt till 2. Där är problemet. Jag ser ett problem här. Där. Så, 5000, det var mycket vettigare. 5775 miljoner. Nu har jag påbörjat nu då, derivaten då. X upphöjt till 3. Adderat med 0,935. X upphöjt till 2. Okej, okay, adderar med 41,7 x, adderar med 2250. Så den ökar egentligen här 39,42. Så i prim 50 ökar med 39,42 miljoner per år. Jag är lite nyfiken vad det är i svaret. 6,67, ja, det fick vi. 99, det fick vi också. 5,775, ja, det är 81. Det är den som jag har inte fått. Okej. Okay. Nu ser jag varför. Ah, jag glömde en sak. Här. Nu skulle jag ha kammatecken 50. Så, där, 81,35. Ja, ni får ursäkta mig faktiskt nu. 81,35. Så, sen då, den tredje så har vi i 50. Ska jag räkna det också, men kanske jag räknar i prim direkt. I prim kanske det är lättare att räkna direkt när jag har redan framme min... Nej, det gör ingenting. Okej. Okay. Shift-katalog. Excel. Så ser ni. 11,500 dividerat med 1. Och därmed 3,61. Multiplicerar med 0,9728 upphöjt till x. Så. Kommatecken 50. 1,361 multiplicerar med 0,9. 11,500. Inte 1,150. Där igen är problem. Så fick vi 79,000. Nej, 79 miljoner menar jag. Per år. Och den I50 har vi förberett lite här nu då. Så att det tar inte så lång tid. Så har vi 11,500 dividerat med 1 och därmed 3.
0,61 multiplicerade 0,9978 upphöjt till 50 då. Så fick vi 6023. Jo, det stämde lite A och C kanske. Det kanske är 6 miljarder 2007, jag vet inte. Kommer inte ihåg. Det var länge sedan. Ja, men vi var många i alla fall. Folkmängden.